Ja, vi fortsätter vår serie om Filipperbrevet. Gläd er i Herren. Och idag har vi kommit till den fjärde delen, Filipperbrevet kapitel 2, verserna 5-11. Och man kan säga att vi har kommit till brevets epicentrum nu. Om man frågar ett antal personer vilket avsnitt de primärt kommer att tänka på om man nämner Filipperbrevet, ja, då skulle nog en väldigt stor majoritet svara just det här avsnittet om Jesus här. Det är ett avsnitt som man berörs av känslomässigt. Det är vackert, rent litterärt, och texten är oerhört innehållsrikt, rent teologiskt. Det säger väldigt mycket om vem Jesus är. Låt det sinnelag råda hos er som också fanns hos Kristus Jesus. Han ägde Guds gestalt men vakade inte över sin jämlikhet med Gud, utan avstod från allt och antog en tjänares gestalt då han blev som en av oss. När han till det yttre hade blivit människa gjorde han sig ödmjuk och var lydig ända till döden, döden på ett kors. Därför har Gud upphöjt honom över allt annat och gett honom det namn som står över alla andra namn. För att alla knän ska böjas för Jesu namn, i himlen, på jorden och under jorden, och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herre, Gud Fadern till ära. Det är ingen överdrift att säga att detta är ett av de viktigaste och mäktigaste avsnitten om Jesus i Bibeln. Men just detta kan också ställa till ett litet problem, nämligen att man lätt tappar bort helhetsbilden och varför Paulus skriver det han gör här. Precis som ett djur kan bli helt förstenat av strålkastarljusen från en närmande bil, så är det också möjligt att vi blir så tagna av denna magnifika text att vi glömmer bort sammanhanget lite grann. Att det är fortsättningen på Paulus resonemang där innan i början av kapitel 2 om att vi inte ska vara självcentrerade, utan vi ska lyfta upp andra, vi ska vara ödmjuka och eftersträva enhet. Okej, man hör de där orden i början av kapitel 2, vers 1-4, och man funderar på hur ska det se ut rent konkret. Paulus säger att vi ska inte vara själviska, vi ska vara ödmjuka och eftersträva enhet. Och så börjar man fundera, vad innebär det för mig i mitt liv då? Hur ska det förverkligas? Och då kommer Paulus här med svaret. Kolla på Jesus. Låt det sinnelag råda hos er som också fanns hos Kristus Jesus. Se på han och ta efter. Titta hur han behandlar sina medmänniskor. Se hur han underordnar sig andra. Hur han ödmjukar sig. Hur han går lydnadens väg. Där har ni vägen framåt. Tittar man på vår text här ikväll så är en huvudavsikt alltså att ge en förebild. Paulus pekar på Jesus som vår förebild. Men samtidigt är det som att det blir en viss förskjutning i tematiken där efter vers 5. Eller snarare som det kommer in ytterligare ett parallellt spår i vers 6-11. Nämligen Jesus frälsningsverk. Så sammantaget så har vi två olika ingångar i Filipperbrevet 2:5-11 som hänger nära samman med varandra. Och där Jesus är den gemensamma nämnaren. Den första ingången är alltså det jag var inne på här nyss, att Jesus är vår främste förebild.
att vi ska eftersträva hans sinnelag. Den andra ingången är att vi här ser Guds frälsningsgärning. Hur Gud sonen som är evig blir människa, lever, dör, upphöjs för att slutligen komma åter. Allt för att rädda oss människor. Och det jag tänkte ägna tiden, resten av tiden här nu, det är vad den här magnifika texten säger om Jesus. Sex saker blir det, sex teologiska tungviktare. Ett, Jesus preexistens. Han ägde Guds gestalt, Filipperbrevet 2:6. Här är vi alltså inne på detta med Jesus preexistens, att Gud sonen alltid har existerat. Det går liksom inte att gå tillbaka sjukt långt i historien och så kommer man till en punkt där Jesus inte fanns. Alltså detta är ju inte helt lätt att ta in och greppa för oss sådana där tidsbegrepp. För det här går liksom bortom vår fattningsförmåga, att Jesus är evig. Johannes evangeliet börjar med: i begynnelsen fanns ordet, och ordet fanns hos Gud, och ordet var Gud. Så Jesus har ingen början. Han existerade redan innan han föddes i Betlehem. Sonen är evig, precis som Fadern och den helige anden är eviga. Gud har ingen början och inget slut. Gud är evig. Två, inkarnationen, att Gud blev människa. Han ägde Guds gestalt men vakade inte över sin jämlikhet med Gud, utan avstod från allt och antog en tjänares gestalt då han blev som en av oss, vers 6 och 7. Avstod från allt, betyder det att Kristus tillfälligt slutade att vara Gud under sin tid här på jorden? Nej, det är inte så det ska förstås. Paulus säger inte att Jesus avstod från sin gudomlighet eller att han tillfälligt gav upp vissa gudomliga attribut. Det Paulus snarare betonar, det är att Kristus som är universums kung avstod från sina privilegier för att bli en vanlig judisk bebis och för att slutligen korsfästas i Jerusalem. Medan han hade all rätt att stanna kvar i sin maktposition, så gjorde hans kärlek till den fallna mänskligheten att han intog en position av svaghet och underkastelse. Paulus säger alltså inte att Jesus avstod sin gudomlighet och kvittade rakt av, så att säga, mot att bli en tjänare eller slav, som det också kan översättas. Nej, utan att överge vem han var ursprungligen antog han även en tjänares gestalt, och han blev som en av oss. Och att han blev som en av oss, det betyder inte bara att han var lik en människa, utan han verkligen var det. Han var verkligen en människa. Han hade för alltid varit Gud. Det som skedde med i och med inkarnationen för omkring 2000 år sedan, det är att han blev då något som han inte var, nämligen människa. Så när Jesus vandrar tillsammans med lärjungarna och predikar runt om i Israel, så är han alltså samtidigt 100% Gud och 100% människa. Nummer tre, Jesu liv och karaktär. Han avstod från allt och antog en tjänares gestalt då han blev som en av oss. När han till det yttre hade blivit människa gjorde han sig ödmjuk och var lydig ända till döden. Döden på ett kors. Tjänande, ödmjukhet och lydnad, det är några av de saker som utmärker Jesus. Det handlar inte om tiggaren som blir kung, utan snarare om raka motsatsen. Jesus började längst upp och gick helt frivilligt så djupt någon kan gå, eftersom hans ambitioner inte gällde honom själv, utan det handlade om oss. Och Paulus
uppmaning det är att våra liv ska vara utformade med Jesus Kristus som förebild. Vi kan såklart inte göra det han gjorde på korset, för det är ju något unikt. Men vi är kallade att älska som han gjorde, att släppa våra själviska ambitioner och istället bli varandras tjänare. Att överge vår självgodhet och se till andras bästa. Att överge vår självupptagenhet och sätta Jesus och andra människor i centrum. Din ambition ska inte vara att bli en stjärna. Din ambition ska vara att bli en tjänare. Fyra, Jesu död. Han var lydig ända till döden. Döden på ett kors. Avrättningsmetoden korsfästelse som romarna använde var det mest fruktansvärda av alla sätt att dö på. Det var en mänsklig förnedring som är svårt att ta till sig. En obeskrivlig fysisk plåga. Det var den totala motsatsen till den gudomliga makten hos den preexistente Kristus. När vi hör Paulus är det lätt att vi missar det chockerande han säger här. För korset, det har blivit en ganska dresserad symbol om man säger så. Idag använder många korset som ett smycke. Kändisar bär det. Våra biskopar brukar ha stora kors. På våra byggnader ser man kors. Och ingen blir speciellt chockad över det. Men tänk dig att man här framme i vår kyrka på en central plats ställde fram en stor målning på massgravarna i Auschwitz. Alla skulle bli helt chockade över det. Men på första århundradet hade korset den här typen av symbolvärde. Av romarrikets olika former av avrättningar så användes korsfästelsen enbart för slavar och upprorsmän. Aldrig för en romersk medborgare, det var alldeles för grymt. Men här förkunnar Paulus frimodigt att Jesus Kristus som vi tjänar gjorde sig själv till ingenting, till en slav. Och sen ödmjukade sig ytterligare och lydde sin himmelske fader och dog den grymma döden på korset som var reserverat för kriminella och landsfiender. Språket är ämnat att chockera här. Jesus dog på ett kors. För det femte, Jesu upphöjelse. Därför har Gud upphöjt honom över allt annat och gett honom det namn som står över alla andra namn. Vers 9. Därför. Alltså för att han avstod från allt. För att han var lydig och för att han dog på korset. Därför har Gud uppväckt Jesus från de döda. Upphöjt honom över allt annat och gett honom det främsta namnet. Så här har vi faderns upphöjande av sonen. När Paulus säger att Gud gav Jesus namnet över alla namn så är innebörden mycket mer än bara ett namnbyte. Det handlar inte så mycket om att skicka in en blankett till Skatteverket för namnändring. Nej, det handlar om att Gud tillskriver Jesus ett namn som reflekterar vad han har uppnått och vem han är. Och många menar att namnet som inte specificeras i texten är Herren. Detta är alltså Guds personliga namn. Vi hör i Jesaja 42:8. Jag är Herren. Detta är mitt namn. Jesus har alltså fått samma status som Fadern över universum. Inte för att han inte hade det innan, utan nyheten, om man säger så, är att han nu har fått det som gudamänniskan. Som den korsfäste och uppståndne frälsaren. Så genom att Jesus får den titeln så bekänns hans gudomlighet. Men numera som den triumferande, uppståndne gudamänniskan. Som en gång var korsfäst men som nu regerar över universum. Till sist, nummer 6. Jesu återkomst i dom. Alla knän ska böjas för Jesu namn. I himlen, på jorden och under jorden. Och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herre.
Och direkt vill jag säga att det ska inte tolkas som att alla människor i slutändan trots allt blir räddade och får evigt liv, även om man har avvisat och förnekat Jesus. Poängen är att alla förr eller senare, och senast på den yttersta dagen, kommer att erkänna att Jesus Kristus är Herre. Varje människa har ett val att göra. Antingen väljer vi att omvända oss från vår synd här och nu, vänder oss till Jesus, lägger ner vår skuld vid hans kors och bekänner honom som Herre och också ger honom den positionen i våra liv. Eller så gör man inte det, och då blir det istället på den yttersta dagen då man vare sig vill eller inte vill det ställs inför Jesus Kristus. Det blir då som man i ren skräck kommer förstå vem det är man har förnekat och vad det eviga priset av det är. Men alla kommer att bekänna som vän eller fiende att Jesus är Herre förr eller senare. I Johannes evangeliet 3:36 säger Jesus: den som tror på sonen har evigt liv, men den som vägrar att tro på sonen ska inte se livet, utan Guds vrede blir kvar över honom. Notera det slutet, att Guds vrede blir kvar över honom. Alltså, den finns redan där. Det är liksom utgångsläget. Eller annorlunda uttryckt, grundinställningen efter syndafallet. För varje människa är det inte att man kommer till himlen, till Guds nya skapelse och får evigt liv efter jordelivet. Nej, grundläget, the default setting efter syndafallet, är att gå evigt förlorad. Syndens lön är döden, som Paulus säger i Romarbrevet 6:23. Så det är just på grund av detta som Jesus frälsningsverk sker, för att rädda oss så att vi inte går evigt förlorade och kommer till helvetet. Om grundläget var att varje människa kommer till Gud och får evigt liv, ja, då hade Jesus inte behövt dö på korset. Ja, då hade det varit helt meningslöst. Men för att rädda mänskligheten från att gå evigt förlorade sände därför Gud sin son till världen. Och en dag kommer vi alla att få redovisa våra liv för honom. Både de som har tagit emot honom och de som har avvisat honom. Och alla knän kommer att böjas för honom. Antingen här och nu eller då. Antingen i glädje eller fruktan och skräck. Men alla knän ska böjas för Jesus som har skapat dig och mig. Så min uppmaning är att komma till honom idag som en vän, istället för att möta honom som en fiende på den yttersta dagen. Amen.